man spela in det innan kanske? Ja, jag kom på det. Bravo, du är duktig! Jättefin! Wow! Stora ögon du fick. Vänta. Håll. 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 Wow! Yeah. Wow! Yes, vad du är duktig! Bra! Stanna! Snyggt! Jättefint! Jättebra! Isa! Isa! Bra! Duktig tjej! Kom igen! Lite grejer då? Stanna! Bra, tack för du är duktig tjej. Jättebra. Jajamän. Mingla. Mingla. Tack. Mingla. Mingla. Mingla, du är död nu. Mingla! Kom här! Bra! Är du med? Ja, nu kör vi! Yes, kom här! Mingla! Mingla, kom här! Bra! Wow, wow, wow! Där ja! Stanna! Stanna! Stanna. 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 Men stanna.
Stanna. Stanna. Stanna. Och stanna. Stanna. Stanna, stanna. Jag försökte sätta fiskhatten bara för att jag ville sätta en kvick. Så det ser så kvick ut. Ja, stiligt. Den där blev bra. Den blev bra. Oj. Den fäste i. Nej. Det var typ bra faktiskt nästan. Stanna. Stanna. Kom. Sitt. Jag inte så här andra. Sitt. Kom. Sitt. Stanna. Ha ha.
Ja, wow. Du var så duktig, gumman. Jätte. Vad var det då? Hur mår ni då? Absolut.